Muistan vieläkin sen illan, kun näin sut ensimmäisen kerran. Mietin vain, että kuinkohan tyttö toi on. Ja nyt yhteisten 15 vuoden jälkeen sanomme toisillemme tahdon. Tahdon kulkea sun kanssa elämän ylä- ja alamäät yhdessä loppuun asti. Silja, mä rakastan sua. Rakas Jukka, en tiedä, onko tämä vuosisadan rakkaustarina, mutta koulun käytäviltä se ainakin alkoi, kun 15 vuotta sitten kaksi lasta lähti puolivahingossa samaa tietä kulkemaan. Ehkä meidän siksi piti lähteä näin kauas pohjoisen taivaan alle, että pääsemme riittävän lähelle. Meidän avaruus on tässä. Rakastan sua nyt ja aina. Silja ja Jukka. Avioliittoon ei tule mennä heppoisin perustein ja harkitsematta. Te olette kuitenkin harkinneet asiaa todella pitkään. Te olette olleet 15 vuotta yhdessä, josta 10 jo kihloissa. Tänään edessäni seisoo kaksi toisiinsa sitoutunutta puolisoa, jotka ovat yhdessä päättäneet niin kuvannollisesti kuin kirjaimellisestikin kivuta pitkin vuoria ja kävellä kivikkoisia polkuja päästäksenne tähän pisteeseen. Tänään olette täällä keskellä kauneinta luontoa ja ruskaa, kuitenkin vain kaksi. Elämän viedessä teitä mennessään. Välillä muistella tätä päivää, jonka te pyhititte vain teille kahdelle. Ja kenties tämän unohtumattoman päivän muiston avulla muistatte myös tulevaisuudessa järjestää aikaa aina välillä pelkästään toisille. Tänään olette tulleet tänne Lappiin Salmivaaran tunturille kuulemaan toisiltanne nämä tahdonilmaisut. Vastattuanne näin kumpikin kohdaltanne myöntävästi teille tehtyyn kysymykseen, totean teidät aviopuolisoiksi. Oh,
the summer, we were the tide, the clearest of azure, bright as your eyes, golden skin sundress, you were the skies, and I see the color I've known all my life. We are timeless. Rakkaus on kuin se, mitä me kutsumme linnun radaksi. Se on sädehtivä rykelmä, tuhansia tähtiä. Rykelmä, jonka muodostavat tuhannet sädehtivät tähdet, joista jokainen voi itse asiassa olla tähtisumua. Eli myös linnun rata itsessään, galaksi. Se on loputon ja erittäin monimuotoinen. Toivon, että teidän rakkautenne kohtaa suotuisia tuulia ja että sädehditte ystävällisyyttä ja rakkautta myös ympärilleen. Thank you.
Think of me when
dreams I pick you up. I just wanna make it right. I know all about your troubles. Wanna drown into your eyes and feel your blue sky within. So deep in you, I'm blinded by your bittersweet shine. Get what you need. All the trips we had, our adventures, all the waterfalls and the wild waters, hanging off the cliffs, counting all the shadows, and now we're in the shadows. I wanna feel your blue. Norra Åland och Geta här har alltid varit jättespeciellt, men också för Annika och mig precis när vi träffades. Så det var hit vi kom när vi ville vara i fred och ta det lugnt och njuta av sommaren. Så kom vi hit ut i de här röda klipporna och njöt av sommardagarna. Det känns väldigt mycket som oss här ute. Så det var ganska givet när vi pratade om vad vi skulle vara, så Viktor vågade inte föreslå Åland, men jag sa ganska fort att nej, men på Åland. Och vi ska vara ute på Geta, på något sätt ha Geta med. Och det var ganska snabbt tänkt, vet, kan vi ha gästerna här ute? Capri är en karaktär. Ja. Han är alltid med oss. Han är ju med oss på allt vi gör. Vi har haft honom med på, ända sedan dag ett så har vi haft med honom på all träning och springa tillsammans och liksom i skogen, även om han är lite lat ibland, så har vi honom med överallt. Han är en kombination av mig och Viktor, det är han. Han är lika rolig och liksom clownig som Viktor. Men sen har han en, funderar han väldigt mycket som jag. Några saker som kanske Capri verkligen har tillfört oss så är det att ta vara på nuet. Liksom, jag kunde kanske fånga dagen mera och vi kunde göra saker tillsammans, också med Annika. Att man blir inte fast i jobb eller studier och så. Vad det bästa är Viktor? Oj. Han är en otroligt positiv människa. Och liksom så hjärtlig. Och så snäll. Det är liksom, han är så varm, tänker på andra, omtänksam. Det är nog kanske det finaste med honom. Nej, men så mycket bara klaffa ihop. Det kändes bekant. Och jag är liksom, det har jag sagt alltid, att jag är nästan säker på att jag har träffat honom förut. Men det känns liksom som att vi känner varandra så bra från någon tid. Vi har så mycket liknande värderingar och sånt. Så att, nej, det känns bara hemma, det känns rätt. Annika är så närvarande och hon vill få ut det mesta av stunden. Det är en jättefin egenskap. Just den här känslan av det där lugnet och känna att äntligen kan jag vara mig själv. Det är en speciell känsla att vara med Annika, för det känns hemma. Så det var lite klyschigt nog love at first sight då när vi liksom började träffa och liksom prata med er och så här. Man bara visste att okej, okay, klappat är klart.